musik. Staffan var en stalledräng. 2, 3, 4. Molière var författare. Han dog på scen på riktigt. Han stod mot mäktig kyrka upp. Skrev komedier skickligt. Den inbillade sjuke hustruskolan misantropen Tartuff. Jean de La Fontaine var knäpp. Han skrev upp varje fabel. Djur som härmar människor slåss med horn och snabel. Retas med varje tyran. Syrsan dansar för myran den svage. Ja, bara den goda glöggen som en pepparkaka. Det sitter alltid, det är inte fel.